Hej, vilka signaler sänder du som SVT-chef när du inte svarar på frågor? Jag gav mig det. Varför svarar inte du på frågor? Insikt 24 har tidigare sökt SVTs programchef och ansvarig utgivare Charlotta Friborg för att fråga henne om varför den statliga tv-kanalen benämner Samnytt som en hatsajt. Hon har dock konsekvent undvikit våra frågor och istället gått ifrån vår reporter. Innehållet på SVT Nyheter. Det är bra om ni kan ta ansvar för det ni publicerar på SVT. Då undrar jag varför det blir så svårt för dig att svara på en fråga. Många gånger när Insikt 24 har sökt journalister på SVT för kommentarer så har de hänvisat till just Charlotta Friborg. Hon har dock konsekvent gjort sig oanträffbar och svarar inte på några av våra frågor. Under bokmässan sökte Insikt 24 därför återigen upp Charlotta Friborg för att fråga varför hon inte vill svara på våra frågor, varför SVT benämner Samnytt som en hatsajt, men också vad det sänder för signal till andra makthavare när inte ens SVT-chefen kan svara på frågor om kanalens publicistiska beslut. Men återigen ignorerade hon oss, ignorerade våra frågor och istället så kom två säkerhetspersoner in och höll ett avstånd mellan vår reporter och Charlotta Friborg. Hej, vilka signaler sänder du som SVT-chef när du inte svarar på frågor? Jag gav mig det. Varför svarar inte du på frågor? Det räcker. Vem är du? Hej, jag svarar inte du på frågor? Lägg av mig. Det räcker. Insikt 24 storsatsar just nu på grävande journalistik där vi ställer makthavare mot väggen. Och vi behöver ditt stöd för att kunna fortsätta. Bli prenumerant via vår hemsida insikt24.se eller genom att swisha 350 kronor till 123-524-6871 och uppge din e-postadress i meddelandet. Om du stödjer oss så lovar vi att fortsätta konfrontera och granska makthavarna varje dag och ställa de frågor som etablerade medier inte gör.